Betydelsen av trosbekännelsen. Vad betyder det finns ingen gud utom Allah? Alltså, la ilaha illallah. Det betyder att det inte finns någon värdig dyrkan förutom Allah. Och vad betyder att Muhammad är Allahs tjänare och sändebud? Alltså, Muhammad Rasulullah. Det betyder att Muhammad sallallahu alaihi wasallam är en tjänare till Allah som inte får dyrkas. Och en profet som inte får förnekas.